Nu knyter vi ihop den här säcken och det gör vi med lite sommar, lite allsång på sidan 97 med Gyllene Tider! Kommer hem helt desperat, har jobbat som fan, sätter på TV2, sönderstressad av stan. Rapport med sport och väder, snart är de där. En blick som får mig att falla av Gud, jag tror jag är kär. Lisa Nilsson och Johio! Det är ni!